kunde flyga fritt som fåglarna gör. Men vingarna smälte i skenet från solen. Jag undrade länge varför. Och varför min far blev så sluten och kall så länge innan jag förstod. ABC de Paris rapportant les dernières nouvelles du soulèvement du peuple hongrois. Tôt ce matin, des troupes soviétiques sont entrées dans la capitale hongroise. Vilka skjuter vad står på? Akta fönstret, hämta barnen. Spring till källan, skynda er. Extra nyhetsutsändning från TT. Läget i Ungern har idag ytterligare förvärrats. Ungerska regeringen har anmodat sovjettrupperna att återställa ordningen i landet, meddelar Budapest Radio. I ett regeringsdekret som upplästes i radion hette det vidare att en mängd medborgare, soldater och medlemmar av den statliga säkerhetspolisen har dödats. Peter, släpp mig! Katarina! Ser du inte? Låt mig gå! Pappa! Pappa! Jävla djup! Älskling, akta! Helvete! BBC in Vienna. Despite an apparent withdrawal only last week, Soviet troops deployed outside Budapest have swept back into the capital with Russian and Romanian reinforcements. News of the attack came at 5:15 a.m. local time in an urgent appeal for help by Mr. Nagy himself on Radio Budapest. Det finns ingen anledning till oro. Arbetare, ungerska arbetare. Den olagliga upprorsregeringen har idag avgått. Den lyckades inte att sätta Ungern i kapitalismens hungriga käfter. Den lyckades inte eftersom ni, ungerska arbetare, emotsatte er den fascistiska diktaturen. Ordningen kommer inom kort att återställas. Således finns det absolut ingen anledning till oro.
för vår sak och krossa Chrusjtjov och Kadar. Och om vi kunnat hålla ryggen rak, då hade vi vunnit Madjarok. De dagarna flydde, kommer aldrig mer igen, när Ungern blev fritt för en tid. Men om vi kämpat och vunnit striden sen, och tagit Madjarok sista strid. Men om vi vunnit så kunde vi Ungern i stolthet besmycka. Tagit Madjarok sista strid. Då skulle far och jag spela kula hela dagen, och jag skulle vinna varje gång. Och jag och mor skulle vandra genom staden och träffa hjärtat slog i våra bröst. Vi kände någonting vakna. Du öppnade din varma famn, Ungern. Far, du är sårad. Vila ett slag. Vi har skydd här för natten. Du är frusen och svag. På tre dygn har du inte sovit en blund. Tänk inte mer, låt allt vara en stund. Du gjorde ditt bästa, du är den vi har kvar. Ryssarna trampade ner oss idag, som om vi var minor, som om vi var djur. Men vi ungrar är inte rysk kreatur. Lyssna Madjarok, vi får aldrig sluta se. Man kan aldrig hindra lavan från en kokande vulkan. En bättre värld, en rättvis värld. Börja här, våga kämpa. En bättre värld, en rättvis värld. Börja här, våga kämpa. En bättre värld, en rättvis värld, och våra kampen börjar här. Våga kämpa. Sluta, kampen är slut, striden är över, försök att förstå. 10 000 ungrare har dött idag.
10 000 familjer har förlorat mycket blod. Vi kan slåss, vi kan bli martyrer, vi kan dö. Har vi inte förlorat många nog? Lyssna som ni aldrig gjort förut. Ni har visat vilja, glöd och mod. Överallt syns tappra människor. Tappra män och kloka kvinnor. 10 dagar av frihet då vi boner. 10 dagar då vi slogs mot Sovjets kanoner. 10 dagar med styrka och ambitioner. 10 dagar, 10 dagar av lycka. Ungen finns i var och en. Hon lever i oss alla. Men vi får inte förlora fler nu. Vi behövs vid liv. För om vi verkligen vill få någonting gjort, går det mycket bättre levande än död. Har härjat vårt land och saker vi sett vill få oss att springa mot världen, ställa oss emellan, offra våra liv, ta på oss världens smärta. Det finns en tid för allt, mina vänner. Och nu är det tid att dra sig undan. Det är slut. Det är över. Det är över. Far. Katarina. Kunde det bli så här? Vi måste bort nu, Katarina. Ferenc har tågbiljetter. När åker vi? Avgången går 10:00. Vi ska vara på stationen en kvart innan. Han möter oss där. Hjälp mig att packa mina saker. Jag måste bara träffa Peter först. Kom tillbaka sen. Jag kommer så fort jag pratar med honom. Kära ni herr ambassadörer, vi har beskådat någonting hemskt. Vi måste väga våra ord nu och sätta säkerheten främst. Hade väl någon kunnat ana ett så brutalt och vidrigt dåd. Ungrarna vandrade mot frihet, glädje och grann var vårt dag. Vi måste värna våra kära, nu kommer de att resa hem. Jag har just ordnat med ett flygplan, det lyfter senast 5:00. Nu är det hög tid att agera, de har passerat varje gräns. Visa vårt mod en gång för alla, er diskussion gör att man känns.
det kommer ej på tal. Men hur kan ni, besiktningsråd Axel Hjelm, låta detta ske? Ni förstår säkert att ibland finns saker vi icke kan råda över. Eller inte vill. Gummida och adjö. Du inte hur du råder. Det vore ont att värre än vi kunna tro. Det är nog bättre att vi väntar kunna bryta det av din långa tid. Ni har en del som redan kött om. Vi har ju gjort allt i vår liv. Vi måste se det demokratiskt. Du berättade att du skulle träffa den där flickan Loretsky. Ja, jag älskar henne. Jag tänkte på saken. Vi kanske skulle kunna få henne och hennes far till Sverige. Va? Vad är det du säger? Läget har förändrats. De kan ställa till en hel del problem här just nu. Den gamla kommunistiska regeringen är återinstallerad i parlamentet. Och det är bättre att de försvinner ut ur landet för den politiska stabilitetens skull. Ja, men hur gör vi det? Jag vill att du omedelbart reser hem till Stockholm, ordnar med identitetshandlingar och uppehållstillstånd för de båda. Jag reser tillsammans med resten av den nordiska kolonin imorgon klockan 5. Och det finns 2 stolar reserverade för Loretsky och hans dotter. Men vad ska det vara tills dess? Du är eftersökt överallt. Be att de inställer sig vid vakten ikväll klockan 10. Så tar jag hand om dem sen. Du tror väl inte det blir något problem att få dem att anta erbjudandet? Det är ju vad som vore bäst för dem. Ja, jag vet inte. Jag vet ju bara vad jag vill. Se då till att hon kommer hit. Jag ser ingen annan möjlighet att rädda dem båda så som situationen har utvecklats. Du måste se till att de kommer hit, Peter. Tack. Jag ska göra vad jag kan. Elin Norborg. Jag vet inte riktigt om jag har kommit rätt. Vill att jag legitimerar mig? Nej, det behövs väl inte. Eller det beror ju på vad saken gäller. Konsulära avdelningen har bara öppet vardagar mellan 10 och 12. Jo, jag skrev en C-uppsats i historia om den svenska utrikesförvaltningens organisation i Östeuropa under kalla kriget. Jag skulle vilja prata med någon som vet lite om hur det var här i Budapest då. Ja, då ska du nog tala med vår försvarsattaché här, Johan Danielsson. Jag ska ringa på honom och se om han vill efteråt. Tack. Johan, en flicka här som söker dig. Gör ett litet ögonblick. Ja, tack. Då kommer han strax. Du kan vänta där borta. Tack. Hej. God dag, Johan Davidsson. Elin Norborg. Vad bra att jag kunde få prata med dig så här direkt. Ja, ibland har man tur. Vi kan sätta oss ner. Vill du ha en kopp te? Nej, tack. Jag har precis ätit frukost. Ja. Och vad kan jag hjälpa dig med?
Jo, jag skriver en C-uppsats i historia om den svenska utrikesförvaltningens organisation i Östeuropa under kalla kriget. Och jag har lite frågor kring det. Tycker att jag känner igen dig? Har vi setts tidigare? Nej, det tror jag inte. Och du sa att du studerar? I Lund. Ja. Och vad är det du vill veta? Jo, jag skulle vilja se sammanträdesprotokollen från det att revolutionen bröt ut och fram till dess slut. Det var 23 oktober till 4 november 1956. Och vad är det du vill titta på i dem? Ja, lite hur så här, kommunikationen såg ut när en sån här krissituation och sådär. Förlåt Johan, du har Monica på trean. Ja, du får ursäkta mig, jag måste tyvärr ta det. Men jag ska be min assistent plocka fram protokollmapparna från oktober och november 56. Så kommer jag tillbaka senare. Tack. Ja, kunde Johan hjälpa dig med ditt ärende? Ja, fast jag undrar, har ni några gamla tidningar sparade på något sätt? Ja, vi har en hel del på mikrofilm. För det gäller en tågolycka i november 56. Den fjärde, så om du har någon från den femte. Följ med här, ska vi. Kom. Det måste vara den här. Här står det ungefär. Ett tåg på väg till Wien spårade ur och föll från Charvarbron natten mellan den 4 och 5 november. Låter som en fruktansvärd olycka. Svenska Svenska ambassaden på middag. Olycka? Det där var ingen olycka. Det var vad de skrev i de där idiotiska kommunisttidningarna, men det där, det var ingen olycka. Jaha. Min far berättade för mig om det där. Med på det där tåget var Mihail Loretsky, Katarina Loretsky och alla de andra. De från revolutionen. Det var KGB som tog dem. Precis när de skulle lämna landet. Jävla kopp. Jaså, du har hamnat här inne. Jag fick se några gamla tidningar här på mikrofilm. Ja. Ja, vi hade lite sparsamt med material, men här är ett protokoll från 19 november och sen en tjänstgöringsförteckning här. Vi ska se, de flesta är nog döda. Fernström, han är död. Beskickningsråd Axel Hjelm, han begick visst självmord, fast det var långt senare. Peter Ehrenfeldt var ju här på sin första postering också. Honom borde ju du känna till. Ja, det har ju varit en massa skriverier om honom i svenska tidningar nu på senaste tiden. Vad betyder det här då? Det står något tecken här efter Marta Girtz och sen det där tecknet. Ja, det betyder hospitalisering. Ja, på den tiden i Östeuropa så skedde det i olika kloster. Hon hamnade på asylum, fast i kyrkans regi kan man säga. Hon var tydligen både stenograf och tolk och hamnade på hemmet direkt efter revolutionens sammanbrott. Det verkar ju mystiskt. Ja, vem vet vad som hände de där dagarna egentligen. Allt rasade samman för många. Mycket blev förändrat. Vänner blev fiender. Var finns hon nu? Ja, du, ska du hitta henne nu får du söka igenom varenda kloster i hela Ungern. Men det kan väl inte finnas så många? Jag skulle tro att hon är död. Så det spåret kan du nog släppa för att lätta arbetsbördan, om inte annat. Och så viktig kan väl inte hon vara för din uppsats? Nej. Kan jag förresten ta kopior på de där? Det behövs tillstånd till sånt. Men jag måste få veta vad som hände. Den här Axel Hjelm. Hur länge var Axel Hjelm här? Jag vet inte, men han måste ha varit här ett bra tag. För senast jag såg honom var faktiskt här på ambassaden i samband med sin avtackning och pensionering. Peter var här då också med sin förtjusande nyfödda dotter. Han hade kommit från Washington där han hade varit ambassadör. Det var högtidligt med pompa och ståt.
åkte vi till Budapest. Peter, jag och vårat vackra barn till en avskedsfest. Där stod den store Axel Hjelm. Peter höll ett vackert tal. Hans ögon lyste, han var stolt. Mannen som gav min man kraft. Mannen som var Peters fyr. Mannen som för evigt visade min man att inget offer är för dyrt. Budapest, hösten 75. Budapest, hösten 75. Det var en mycket märklig dag här på Sveriges ambassad. Dessa båda män som kom tillbaks vänder nu ett sista blad. Efter några timmar hände något. Peter blev så blek och tyst. Som om dessa väggar talade till mannen som jag gav mitt liv. Mannen som jag ville ha. Mannen som jag kunde älska när jag såg det trasiga som han var. Budapest, hösten 75. Budapest, hösten 75. Budapest, hösten 75. Budapest, hösten 75. Människor jag aldrig sett, de kysste mig på kind. Någonting drog ned längs min rygg, en bitter iskall vind. Och i detta ögonblick kunde jag ana någonting mörkt. En skugga, ett andetag, en gläntad länge sluten dörr. I Budapest, hösten 75. Budapest, onda drömmars hem. Budapest, här finns sanningen. Budapest, nu brinner du igen. Jag kommer aldrig glömma Budapest. Jag var en främling influgen från väst. Jag såg min man förvandlas. Snart fick jag svårt att andas i Budapest. Budapest, Budapest. Jaha, ja. Får verkligen lov att gratulera till tillökningen. Ett utomordentligt välskapt barn jag såg i vagnen där ute, må jag säga. Tack så mycket, herr Hjelm. Jag har hört så mycket om er. Ja, det var säkert inga trevliga saker. Jag förstår att det är en dotter. Ja, Johanna. Vårt första barn. Ja, det var väl för väl. Då slipper ni se henne gå vår väg, Peter. Och var glad för det, Marianne. Hur så? Ja, vad menar du, Axel? Nej, inget yrke för kvinnor. Jag har nog ibland undrat om det är ett passande yrke för någon levande själ. Ja, nu tar det väl i. Ja, vad jag har förstått har du ett mycket viktigt jobb. Som har sina sidor. Om du ursäktar oss ett tag. Marianne är en fantastisk kvinna. Du älskar henne? Ja, jo, självfallet. Hon är mor till mitt barn. Säg som det är. Det är första gången kärleken verkligen brinner på riktigt. Ja, kanske inte allra första gången. Och det vet du nog, Axel. Ja, du var så ung då. Det var en dramatisk tid. Ett tredje världskrig var mycket nära. Nej, jag älskar henne verkligen. Nej, hon var inget för dig. Förresten var det väl hon som till sist bestämde sig för att bryta ert förhållande. Jo, så var det. Bara ett brev. Tack och adjö. Hon bestämde sig för att fortsätta kampen för ett fritt Ungern istället för att gifta sig med mig.
tillsammans med sin far. Så var det. Plikten kallade. Och när plikten kallar så lyssnar man. Det var hon som lärde mig det. Jag har lyssnat. Jag har lyssnat. Måste vara underbart i Washington. En av de mest ansedda och respekterade beskickningarna. Du har verkligen betytt något för vår samtid, Peter. Någon gav mig en filt. Plötsligt var jag hemma. Mina vänner måste mött mig där. Har jag för mig sent på nätterna. Promenaderna. Någon slog i en dörr. Svensk musik på radion. Jag tror att jag var och fira jul någonstans i skärgården. Där låg ingen is. Tiden gick till slut. Veckor blev till år. Alla böcker, alla kurser, alla språk jag läste gav mig kraft igen, gav mig mig igen. Och jag mindes varje ord du sa till mig. Det hjälpte mig trots allt. För varje år som skulle gå förstod jag mer. Jag var bestämd att ha min hand i det som sker. Vår värld behöver oss. Fick du mig att se. Om vi har gåvan är det tvunget oss att ge. För varje år som skulle gå förstod jag mer. Jag var bestämd att ha min hand i det som sker. För värld behöver oss. Det fick du mig att se. Om vi har gåvan. Blev till vår. Veckor blev till år. Allt jag gjorde som förväntades av mig gav mig kraft igen, gav mig mig igen. Livet finns att leva. Pr-
promenaderna. Du lilla människa, vi längtar efter dig. Hur ska du klara dig när du är utan mig? Är det en dröm, Johanna? Det var du som hjälpte oss till slut. Du gav oss mod att gå. Från denna mörka byggnad var du den enda vägen ut. Kanske kommer du förstå att du Nej, vi kommer att kunna se snart igen om inget oförutsett inträffar. Vad är det som håller på att hända med vårt land? Ja, jag vet inte. Jag trodde aldrig ryssarna skulle invadera Ungern. Vad ska vi göra? Jag tror att det kanske kan ordna sig. Då? Det jag skulle berätta. Om ni bara tar er till beskickningen så kommer beskickningsråd Hjelm att få ut till Sverige. Jag åker förväg för att få ordna mig formaliteterna. Vilka vi? Vadå? Du och din far. Det börjar bli farligt nu, Katarina. Jag ska ordna mig främlingspass. Det skulle far aldrig gå med på. Han litar inte på diplomatfolk. Varför skulle ni förresten ta en sån risk för vår skull? Jag älskar dig, därför. Snälla Katarina, var inte så misstänksam. Axel Hjelm har givit oss sin välsignelse. Kampen om Ungern är över nu. Åtminstone för den här gången. Vi behöver skydd. Jag älskar dig, Peter. Jag kan inte leva utan dig. Men jag kan inte leva utan far heller. Men din far ska ju följa med. Vi... Jag vet inte hur jag ska säga det här. Vadå? Ni har redan ordnat det där. Peter, jag och far reser till Wien ikväll. Vad är det du säger? Hur blir det då med dig och mig? Peter, jag... Ja, vad hade du tänkt skulle hända med oss? Jag hade naturligtvis tänkt berätta allting. Men Katarina, allting. Hur kan du bara tänka så? Vi har fått en chans att fortsätta vara tillsammans. Snälla, Peter! Jag älskar dig. Men jag förstår inte hur du tänker. Varför pratar du inte med mig först? Jag hade bara tänkt försvinna. Jag förstår inte. Jag hade faktiskt tänkt berätta. Ja, men gör det då. Fly med honom. Glöm mig. Jag var bara något tillfälligt. Någon som inte drog upp rötterna. Jag älskar dig. Erbjudandet finns kvar. Kom till beskickningen, Katarina. Annars ses vi aldrig mer. Aldrig mer. Peter! Peter, kom tillbaka! Ja. Jag ska tala med far. I beskickningen. Klockan 10.
bio ikväll. Vem är du, mitt barn? Vad i livet har för dig hit? Jag letar efter någon som vet. Bara Gud vet allt, mitt barn. Bara han kan se mörkret. Vem är du? Bara han kan se. Han kan ge oss ljuset. Han gav oss ljuset. Och människorna tackade nej. De såg inte att det var honom de plågade och att det var hans blod som färgade sanden röd. Du arbetade på svenska beskickningen.
I Budapest, november 1956. Den natten när änglarna grät. Vad var det som hände? Snälla Marta Gates, berätta. Låt det som har varit vara. Men jag måste få veta vad som hände. Jag måste det. Vem är du och vad har fört dig till mig? Jag heter Johanna Ehrenfelt. Jag är dotter till diplomaten Peter Ehrenfelt. Vad vill du mig? Jag kan inte hjälpa dig med något. Men du arbetade med min far. Nej. Men ditt namn finns med i protokollet. Jag arbetade med beskickningsrådet, inte med Peter. Snälla Marta Gates, berätta vad som hände. Låt det som har varit vara. Jag måste. Jag har ett brev också. Ett brev skrivet av Katarina Loretsky. Nej, det vet du ingenting om. Det vet du ingenting om. Gå härifrån! Gå härifrån! Telegram och all radiotrafik talar om din och jag har sagt ikväll. Vad pratar du om? Din far hade aldrig kunnat förråda Katarina. Men det fanns onda krafter i rörelse. Är du säker på att vi kan lita på dem? Ja, far. Peter skulle aldrig kunna svika mig. Det här är det enda vi kan lita på nu. Klockan är 9:55. Om vi ska ändra oss skulle vi göra det nu. Nej! Inte en gång till! Vad proppade vi av tåget i så fall? För att det är någonting med Ferenc. Han har inte varit sig själv sedan ryssarna kom. Jag litade på dig då, far. Nu måste du lita på mig. Vi gjorde rätt. Varför var han så angelägen om att följa med oss till tåget om han inte ville vara säker på att vi kom ombord? Det är inte likt honom att vara så orolig för oss. Det här med ambassaden känns också väldigt riskabelt. Diplomater skulle aldrig... Det är för sent, far! Ferens utväg finns inte. Förstår inte det? Vi kan inte stanna kvar här längre. Vi kommer bli arresterade. Vi kan... Михаил Урецкий, здравствуйте. Приходите с нам, пожалуйста. У нас немного вопросы. Стой! Хорошо. Släpp honom! Arush!
lyssna på... Katarina! Jag... Han har lurat oss! Åh, den förbannade svenskan! Katarina, de har lurat oss! Varför sa ni inget? Ingen fick veta något. Och när det hänt, vad spelade det då för roll? Allt var för sent. Allt tog slut. Vad visste pappa? Ingenting. Han mötte min chef på Sveriges flygplats nästa morgon. Axel. Axel Harald Hjelm. Ja. Axel! Jag börjar nästan bli lite orolig. Men vad är Katarina med här? Bär ni ut väskorna till Jonsson så kommer jag och Peter strax. Peter, lyssna på mig. De kom inte till beskickningen igår som ni hade avtalat. De dök inte upp. Det är inte möjligt. Ett bud lämnade det här brevet. Besök från svenska ambassaden. Johanna Ehrenfeldt. Ja. Ulf Granlund. Jag kommer från samordningssekretariatet för underrättelsefrågor vid Försvarsdepartementet. Vi behöver nog talas vid. Har det blivit så stort? Jag har inget att dölja. Jag blev kontaktad av Johan Davidsson efter ditt besök på svenska ambassaden. Vad är det här? Vad är allt det här? Det är så mycket som du inte förstår, Johanna, som du inte har en aning om. Hon har rätt att få veta. Det är Peters dotter. Om inte du säger sanningen så gör jag det. Din fars kärleksrelation till Katarina Lorecki var bara en bricka i ett högre spel. En överenskommelse gjordes med Sovjet i oktober 56. Det svenska beskickningsrådet i Budapest, Axel Hjelm, informerade UD om att Mihail Lorecki fanns inom räckhåll. Planen var att lämna över Lorecki till ryssarna i utbyte mot att vi i Sverige skulle få den senaste informationen för att kunna utveckla kärnvapen. Sen när överlämnandet skulle verkställas så gick det lite snett. Lite snett? Säg som det var! De utnyttjade Peters kärleksrelation till Katarina. De sålde ut honom helt enkelt. Europa var en osäker plats på den tiden. Inte alls som nu. Ett kallt krig pågick och vi i Sverige var naturligtvis tvungna att tänka på vårt eget skydd. Förhandlingar med USA om liknande information hade brutit samman tidigare det året. Och med tanke på säkerheten för våra barn och barnbarn... Vad är egentligen ett litet människoliv värt ställt mot skyddet av hela den svenska befolkningen? Men världen måste få veta att min pappa är oskyldig. Vi har förberett en dementi av din fars inblandning i allt det här. Och vi publicerar den imorgon. Förutsatt att du samarbetar. Thank you.
Min älskade Peter. Det jag ska försöka säga nu är inte lätt. Jag har nämligen för första gången i mitt liv träffat någon som jag verkligen varit kär i och brytt mig om på riktigt. Det är du, Peter. Jag kommer att tänka på dig varje dag i resten av mitt liv. Jag kommer aldrig att vilja träffa någon annan. Mitt hjärta har redan brustit av sorg när jag skriver detta. Det finns någonting större. Jag har en uppgift som är viktigare än våra egna liv, Peter. Jag måste hjälpa min far ut ur det ungen som jag älskar. Han behöver mig just nu. Ungen behöver oss. Och Peter, världen behöver dig. Den politiska utvecklingen satte stopp för våra möjligheter att kunna leva tillsammans. Men i våra hjärtan kommer det alltid att vara vi, min älskade. Alltid. Tusen kyssar. Din Katarina. Det var jag som skrev det där brevet. Du! Axel Hjelm bad mig om en tjänst. Han var inte så bra på känslor. Jag var så ung då. Jag vågade inget annat än att göra det. Jag blev tillsagd, Johanna. Jag visste naturligtvis inte vad brevet skulle användas till. Vad hände sen då? Allt gick i tur när jag så småningom förstod hur allting hängde ihop. Jag hamnade på hospital. Jag låg där i flera år. Och sen hittade Gud mig. Så kom den fram till slut. Sanningen. Efter alla dessa år. Det är bara du som vet. Jag lämnar över Karons åra till dig. Fröken Gitz. Fröken Gitz. Vad hände med Katarina? Katarina dränkte sig i den natten. Det var det som gjorde ont.
du väntade på henne, eller hur? Du längtade, du kände, eller hur? Ni drömde samma drömmar, ni såg bara varann. Ni fick er tid, ni fick ert land, men allt tog slut, allt försvann. Du ville berätta för mig, Johanna. Nej, pappa. Jag har inget att berätta. Ja, då kanske jag kan gå nu. Ja, du kan gå.